Jennys första läslag. Jag har nu läst en fjärdedel av boken Björnstad av Fredrik Backman och jag måste faktiskt medge att jag inte riktigt kommit in i boken. Och jag tror att det beror på att den handlar om sport och framförallt hockey, vilket inte jag är så jätteintresserad av. Varför bryr man sig om idrott? Det beror kanske på vem man är och var. I Björnstad så betyder hockeyn allt. Och det är det som alla pratar om och många drömmar och förhoppningar som är knuten till sporten. I allt detta finns Peter. Peter var en gång den bästa hockeyspelaren som orten någonsin hade fostrat. Men efter att han blev svårt skadad under en NHL-match var han tvungen att avsluta sin karriär. Han och hans fru Mira valde då att flytta hem till Björnstad där han fick jobb som sportchef. Björkstad har just nu sitt allra bästa juniorlag som de någonsin har haft. Samhället ser det här laget som sin räddning och Peter känner att mycket hänger på honom. De unga pojkarna måste känna att de är björnar från Björnstad och att de är vinnare och framförallt att de är odödliga. Jag tror personligen att Peter är en mycket pressad situation. Och att han känner att han måste göra allt för att de ska vinna. Det får mig att fundera över hur långt han kommer att gå för att hans hockeylag ska vinna. Och vilket pris som Peter kommer att få betala för det här. Trots att jag inte riktigt har kommit in i boken så vill jag ändå läsa vidare. Jag vill veta hur det går för Mira och för Peter. Men framförallt så vill jag veta om juniorlaget kommer vinna eller förlora. Created using Powtoon.